chans och då får inte slå några straffar. Antingen eller. Ja, kändislaget. De åtta mest kända människorna i Motala har samlats här för att möta den största fotbollstalangen. Vi har Bison Gustafsson, bowlingspelare, Kenny Ljungqvist. Hur presenterar vi honom? Ja. Peter Lindholm, sporthandlare och Rosa Laget och gammal bandymålvakt. Vin Haglund, multisportare, eller på sen, handbollsspelare, fotbollsspelare. Jenny Pettersson, presenterar vi som... Fotbollstalang, han är skitbra. Stefan Svärd. David Beckham. Innebandy, eldsjäl och absolut. Varma sportfestival och ja. Förbind för ungdomar. Hoppas jag. Liksom man så glad fotbollsspelare. Fotbollsspelare, han var snäst. Ja, lärare vill, är det den som mest vill vinna idag kanske? Absolut. Sina gamla elever. Exakt. Många av dem. Jag har haft hela gänget har haft. Här kommer Jordan Hallin och hans mentala coach Gustav Hellman. Ja. Och så de andra i dem vi ska möta här. Bruce Grubbelar. De bryts den här träningen. Trenden bryts idag. Och här har vi Rickard. Rickard Götberg. Alltid viktig kugge i kändislaget. Ja, du släpper ju sällan in mål i de här matcherna. Nej, det är så här. Jag håller rent. Så jag ska trilla ner här på det. Vänd på kameran. Ja. Ska vi ta en titt på taktiken här? Det är allvar. Eftersom inte Matt har kommit här nu så jag vet inte. Vi saknar Mattias Hovlund. Bison, Pekka, Alex och Jenny i första fyran och andra fyran, Lin, Matte, bakom Svärd och Boljus. Bakom bloggen. Ja, jag vet inte när han kommer men Peter börjar spela i dubbelbyte. Och det inte kommer. Som ni hörde laget här nu då, sa han ju. Kör vi Bison byter med Lin. Heter det med Matte då? Matte kommer, får köra lite extra nu. Jenny är svärda och Alex och Boljus. De har samma frisyr så det passar. Ni har samma frisyr så ni kan inte gå miste. Ja, det är bra. Det blir bra. Två gånger 10. Och Rickard, det är bara att hålla nollan som vanligt. Ja, härligt. Det ser ut som en nolla här. Nej, det gör det. Stefan. Nu strömmar publiken till också. Äntligen, de kommer till kändismatcherna nu på rad. Ja, vi lämnar över till den riktiga reporten. Ja, men det... Men det annars får vi hissa upp en tröjan i taket och sen får den här... Ja, Lin Haglund, du försöker bli av med kapitänsbindeln men Kenny insisterar på. För du är ju naturlig ledare så. Ja, jag får väl visa dig idag. Ja, precis. Hänger på vägen. Vad säger du, Jenny? Om kapitänsbilden? Ja, den passar ju där. Ja, jo, jag tycker den passar på Lin. Naturlig ledare. Född ledare. Ja, vi lämnar över och återkommer efter matchen sen. Lycka till, Kenny. Ja, lycka till.